Och alldeles strax har den trion 100 meter kvar till start. Kommer iväg invändigt Fallstar Toman tillsammans med Anders Håkansson, Jesper Rydberg, utvändigt Pia Eriksson, Windshear, Nicole Mellberg, hjälpkusk. Längst bak Virginia Ås tillsammans med Benita Edberg, Alice Engström. Där de har mindre än 900 meter till mål i ledningen, Fallstar Toman. Utvändigt två, Windshear. På innan tre, Virginia Ås. Ur svängen, strax har de avverkat 500 meter. Håkansson Rydberg, ett Fallstar Toman är den trion som har ledningen. Vi har 500 meter i trakterna kring en 29. På utsidan, Pia Eriksson, Nicole Mellberg tillsammans med Windshear. Längst bak fortsatt Virginia Ås, där bakom i vagnen. Benita Edberg, Alice Engström, mindre än 400 meter till mål. Viss tempohöjning kan skönjas där fram i täten. Ur svängen, strax är de vid upploppets början. Fallstar Toman, Windshear på utsidan. De är här vid upploppets början. Här kommer de. Övertag i andra spår för Pia Eriksson, Nicole Mellberg bakom Windshear som går ifrån här sista biten. Två Windshear, Pia Eriksson. Och då har vi resultatet klart utifrån tandemloppet. Här vann alltså nummer två Windshear, Pia Eriksson, Nicole Mellberg. Tvåa blev ett Fallstar Toman, Anders Håkansson och Jesper Rydberg. Och trea det blev nummer tre Virginia Ås, Benita Edberg tillsammans med Alice Engström.